Hej allihopa! I dagens favoritfredagsvideo så ska jag prata om random favoriter igen. Jag älskar att göra de här videoserna och det verkar som att ni gillar att titta på dem också, så det ska jag göra idag. Och den här lilla grejen vill inte ligga där den ska, så jag kommer säkert hålla på med den en hel del i den här videon. Vi försöker göra lite så. I alla fall, det första jag vill prata om kommer jag prata om bara för att jag vill öppna den nu, för att det är så himla varmt. Och det är Coca-Cola. Jag vet, det är jätteonyttigt, men en kall burk cola är ju typ det bästa som finns nu när det är så himla varmt. Alltså, så nu ska vi lyssna här. Det är grejer det. Värsta reklamen här bara. Japp, det är goda grejer där. Om vi då ska gå vidare. Det andra jag vill prata om är böcker. För jag har läst otroligt mycket den här månaden. Jag har bara sprungit igenom böckerna, tänkte jag säga. Men man springer ju inte på böckerna. Men i alla fall, jag har faktiskt tre stycken böcker som jag vill prata om. Och den första tror jag att jag nämnde i min förra favoritvideo, och det är den sista delen i The Mortal Instruments. Det här är City of Heavenly Fire. Och jag har pratat om The Mortal Instruments-serien i typ varenda sån här favoritvideo-grej. Men serien är helt fantastisk och nu är jag färdig med den sista boken, så det var därför jag ville prata lite om den. Jag tyckte den var superbra. Dock så är tredje boken fortfarande min absoluta favorit. Men jag är väldigt nöjd med hur boken slutade, eller hur serien slutade. Och liksom, den är lika bra skriven som alla andra och allting. Så jag är supernöjd med den här boken. Om ni också läser The Mortal Instruments-serien, så se till så kan vi diskutera lite. Då kanske vi inte ska diskutera i kommentarsfältet, för då kanske det spoilar för andra. Sen när jag var färdig med den boken så påbörjade jag nästa, och det var då The Fault in Our Stars av John Green. Och jag förstår varför alla älskar den här, för den är så himla bra. Jag läste ut den på bara några dagar. Den är så himla välskriven. Den är liksom skriven på ett väldigt roligt sätt. Den är väldigt lättläst. Så den här var verkligen en helt fantastisk bok. Jag älskade den. Och jag vill se filmen nu. Jag måste se filmen snart, för jag älskar att se filmer baserade på böcker. Det är typ det bästa jag vet. Sist men inte minst, boken som jag läser just nu. Och det är den här. Det här är ännu en serie av Cassandra Clare. Det är alltså hon som har skrivit The Mortal Instruments-serien. Och hon har släppt den här serien också, som utspelar sig i samma värld, alltså så här skuggjägarvärlden. Men det här är 120 år tidigare än The Mortal Instruments-böckerna, så det är mer liksom på så här, vad heter det? Ja, Victorian England. Det är väl på 1800-talet eller något. Så den har jag precis börjat läsa, eller jag har läst nästan 100 sidor. Och jag tycker den här är jättebra också. Alltså jag älskar Cassandra Clare. Jag tycker hennes böcker är helt fantastiska. Hon ska släppa en ny serie sen också. Som kommer utspela sig 20 år efter The Mortal Instruments. Så det här är 120 år innan. Och den nästa serie kommer vara 20 år efter. Så den ser jag verkligen fram emot. Men som sagt, nu har jag börjat läsa den här serien. Den heter Clockwork Angel och själva serien heter The Infernal Devices. Det finns tre stycken böcker och jag fick alla tre i födelsedagspresent. Har ni inte läst något från Cassandra Clare och gillar fantasyböcker, så rekommenderar jag er verkligen att kolla in hennes böcker. För som sagt, jag älskar dem. Jag får inte nog helt enkelt. Nästa grej jag vill prata om är något som jag har varit beroende av de senaste veckorna, och det är den här. Och det här är en surfplatta från Samsung, och det är, jag tror den heter typ Galaxy S3 eller något, jag vet inte, men den är ganska så liten och smidig. Vi har haft den här hur länge som helst. Jag tror Marcus har haft den här i typ ett år eller något, men han har typ inte använt den alls. Jag har inte använt den alls. Och sen för några veckor sedan så fick jag för mig att jag ville
börja använda den, typ kolla på YouTube och sånt. Så då laddade vi upp den och fixade till och allting. Och nu är jag besatt. Jag sitter med den här hela tiden. Jag kollar Instagram, jag kollar Twitter, jag kollar YouTube typ när jag fixar ordning mig. Och sen så är det ett spel som jag har blivit beroende av. Och det kommer också leda mig till nästa favorit. Men vi börjar med att titta på spelet. Och det är då... Draktränarspelet! Oj vad det låter här. Ja, det här är då ett spel utifrån Draktränarfilmen. Jag älskar första Draktränarfilmen och andra Draktränarfilmen är min favorit för den här månaden. Men jag ska prata om den efter att jag har pratat om det här spelet. Men i alla fall, det är väl inte något speciellt spel egentligen. Jag vet inte om ni ser någonting. Men man liksom föder upp typ drakar, alltså så här samlar grejer, tränar dem och liksom, alltså det är typ som så här typiskt sånt spel där man bara sitter och väntar på att grejer ska bli klara. Men jag bara älskar det, jag tycker det är så härligt med drakarna och musiken, lyssna. Oj. Ja, jag råkade stänga av den. Men i alla fall, det är musik från filmen och jag älskar filmmusiken. Så då blir det extra kul att spela det här spelet. Och som sagt, jag har varit besatt av det nu sen jag laddade ner det. Så jag var bara tvungen att prata om det. Men överhuvudtaget så, varför har jag levt utan den här? För jag älskar den. Det är min lilla älskling den här månaden. Om vi då ska gå vidare! Draktränarfilmen. Jag var och såg Draktränaren 2 för några veckor sedan och den var så bra. Som sagt, jag älskar första Draktränaren. Det är min absoluta favoritanimerade film någonsin. Jag tycker bara den är helt fantastisk. Och tvåan var lika bra. Alltså det är svårt att få en uppföljare och bli lika bra som första. Men den var verkligen det. Den var helt fantastisk. Animeringen, musiken, själva historien, allting var bara helt underbart. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag kommer inte spoila något från filmen, men alltså ni måste se den, speciellt om ni gillar första filmen, för den var helt fantastisk. Alltså jag bara satt och njöt och jag vill se den typ 1000 gånger om igen. Och när vi ändå pratar om filmer och sådana grejer så kan jag även prata om månadens serie. Den serie som jag började titta på för bara några dagar sedan. Och det är Vänner. Alltså den serien är ju den bästa serien som någonsin gjorts. För att den är alltid lika bra. Det spelar ingen roll hur många gånger man ser om den så är den alltid lika klockren. Det är verkligen så. Jag vet inte hur många gånger jag har sett om hela serien, säkert 10-15 gånger eller något, jag vet inte. Men jag fick fram och jag hade inget att kolla på en kväll och så det finns på Netflix de tre första säsongerna. Så då började jag titta på det och nu är jag fast igen. Jag hade tänkt att jag typ skulle se några avsnitt medan jag käkar bara. Men nu är jag fast igen. Och som sagt, alltså serien är bara så himla klockren. Alltså det finns... Tittar man liksom på dagens komediserier, visst det finns komediserier och så som är jäkligt roliga. Och så kollar man på Vänner och den slår liksom allt fortfarande. Alltså det är verkligen den bästa så komediserien som har gjorts. Just det, en till grej som jag vill prata om som också är ett spel är Just Dance på PlayStation 4. Vi köpte det för typ en månad sedan eller något nu och det är ju så himla kul. För er som inte vet så älskar jag att dansa. Jag har dansat i typ 5-6 år eller något när jag var yngre. Så jag tycker det är skitkul att dansa, jag tycker fortfarande det är jättekul. Och det är typ enda anledningen till att jag typ går ut på krogen och så är för att dansa, för jag tycker det är så himla roligt. Men nu har jag i alla fall köpt Just Dance och det är superduper kul. Jag tvingar typ alla att köra det ifall de är här hemma hos oss. Och sen är det så kul för man kan ju filma också, eller det filmas ju så här när man dansar. Jag ska se om jag kan lägga in ett klipp från när jag och min bästa kompis dansar. Jag vet inte om jag kommer få det att lyckas, men om jag får det att lyckas så kommer det nu. Nej, jag fotar bara. Nej, jag filmar.
minst, jag vet inte om jag har pratat om det här innan, för jag tror att min senaste favoritvideo så var det när jag skulle dit. Om det är så att jag har pratat om det så klipper jag här och så hoppar vi till slutet. Men om det är så att jag inte har pratat om det så vill jag prata om Harry Potter-utställningen som jag var på i slutet av juni, tror jag det var. Jag var där med min mamma och bror. Jag vet att jag berättade att jag skulle dit, men jag tror inte jag har berättat om hur det var. Och det var helt fantastiskt. Alltså jag gick som på små rosa moln efteråt. Jag tyckte det var så himla bra. Så mycket grejer att se. De har ju liksom massa så miljöer uppställda med så här grejer från filmerna. Samtidigt som man har så här en audioguide som man så här lyssnar typ på det man vill. Man måste ju inte lyssna på allt, men där de liksom pratar om typ hur de tänkte när de valde ut just de grejerna till filmerna och lite sådana grejer. Och som sagt, jag är så himla nöjd. Jag tycker det var precis allt som jag ville att det skulle vara. Ja, om ni är i Norrköping så passa på att gå på utställningen, för den var så himla bra. Jag vet inte hur länge den håller på. Jag tror det är till september någon gång, så det finns nog lite tid fortfarande. Och som jag har fattat det så här enda gången den kommer vara i Sverige. Så som sagt, om ni är i Norrköping, passa på att åka dit, för det var så bra. Det kostade 200 kronor tror jag inträdet. Och när jag ändå pratar om det så kan jag även visa den enda grejen jag köpte. Allting var svindyrt, alltså i den här shoppen som var efteråt. Men jag kunde inte motstå att köpa min alldeles egna trollstav. Ja, jag är en Harry Potter-nörd för er som inte visste det. Så jag köpte mig en trollstav. Det fanns lite olika att välja på och jag valde helt enkelt den som jag tyckte var finast. Och jag måste bara säga det, när man öppnar det så fint, det är så här silkestyg typ. Och sen så ligger trollstaven i här, så det är jättesnyggt gjort. Och de känns faktiskt väldigt så här rejäla ändå. Och här är trollstaven som jag köpte. Och för er som inte vet, för jag visste inte det innan, för det är inte så att man kollar jättenoga på trollstavarna i filmerna, men det här är Hermione's trollstav. Så där var den som jag valde att köpa. Tyckte den var superduper fin. Den är säkert typ av plast eller något bara, men den känns som sagt ändå ganska rejäl. Och det är inte så att man liksom ska gå runt och leka med den, utan det är ju mer samlarobjekt som ska ligga och se fint ut. Jag funderar faktiskt på, jag borde ju nästan typ klä ut mig till Hermione typ på någon så här Halloween eller något, så att jag kan ha den här. Ja. Så den köpte jag på utställningen. Väldigt onödiga pengar egentligen, men för en nörd som mig så var det värt det. Jag hade även tänkt att visa ett par klädesplagg, men jag håller på att tvätta och de kläderna hade inte hunnit bli torra. Så tyvärr så får ni inte se dem. Men i alla fall. Det var allting för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Har ni några frågor eller kommentarer eller något, så är det bara att lämna dem här nedanför. Och så får ni ha det jättebra och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!